ni vet när man så här har planerat allt in i minsta detalj för att alla ska vara nöjda. Och allt bara sen går åt helvete. Det är vad som har hänt just nu. Som ni vet, min syster och barnen skulle komma ut på besök. Jag har längtat. Det här har varit bestämt de senaste 4 månaderna, ett halvår tillbaka. Och vi har längtat allihopa, vi har pratat om det, vi har pratat i telefon varje dag. Bara, snart är ni här, vi grillar, vi solar, vi har det nice. Dagen de landar så kommer det in en storm i Marbella. Det blir kallt. Alltså från att vi vaknar upp på morgonen med 18 grader och typ 25 på kvällen till att det nu är, alltså vi vaknar och det är typ 11 grader på morgonen och det är storm, alltså man blåser omkull bara man går ut. Och man bara så här, vad fan är oddsen? Och så säger Isak 4 år säger, är det alltid så här kallt i Spanien? Man bara, nej Isak, det är det inte. Med det sagt, välkommen till en ny jävla vlogg. Därav att jag går i luttröja. Nej men så här, alltså dag 2 är det nu. Och redan mycket bättre. Det blåser inte lika mycket längre. Eller det blåser typ ingenting just nu. Peppa tar i trä. Sten, men ni fattar. Men det är mycket kyligare. Alltså så här, det är mycket kallare än vad det har varit. Och jag har ju verkligen, alltså de reste också utan bagage. De tog bara handbagage med sig. Jag bara, men gud, ta bara med sommarkläder. Hon bara, behöver jackor? Nej, inga jackor. Så de har liksom med sig, ja de har en flis för att de reste i den, men det är den de har med sig. Och så här, sen får de ju låna grejer av oss. Men jag var ju den som bara, det behöver inga byxor, ingenting. Ta bara klänning i sommarkläder. Aj, vi lever i shorts och linne liksom. Ja, det här har gått åt helvete. Och ni vet att man bara säger, jag är så jävla people pleaser. Jag blir så stressad om jag inte vet att alla har det bra. Alltså då blir jag skitstressad. Jag kan typ inte släppa det liksom. Alltså det har varit skitjobbigt. Men vet ni vad, det här är fortfarande lyxproblem. Om man tänker på det stora hela. Vi är fortfarande i Spanien, vi har hälsan i behåll, vi har det bra, vi har påsklov. Och vi har det jävligt nice. Och nu tog jag äran i behåll. Eller vad säger man? Taktpinnen, eller vad säger man? Ja, jag tog pinnen helt enkelt, stafettpinnen här nu. Och så sa jag, vi har fan ingen bröd eller någonting hemma för att det tog slut igår. Så att jag gör en smoothie bowl till barnen. Och med det sagt, det låter mycket finare än vad det är. Jag har aldrig gjort det. Jag vet inte vad det är. Jag vet inte vad skillnaden på det är än en smoothie bowl. Det var alltid Bea som bara, vi gör en smoothie bowl. Och det lät så jävla härligt bara. Så nu har jag sagt att det är det jag ska göra. Och jag vet typ inte vad jag gör. Men nu tänkte jag bara, jag tar en banan, lite blåbär och lite grekisk yoghurt. Så hoppas vi att det här blir bra. Så kan vi skiva på lite frukt sen på. Wish me good luck. Jag också bara på säga en grej. Klockan är, nu tror jag klockan är typ 10:30. Alltså mina barn, hela den här veckan. Man vill ju inte jinxa det, man vill ju aldrig kasta ut i universum och säga det upp. Men jag gör det nu bara för er, bara mellan oss. Mina barn har sovit till 9:30 varje dag. Alltså jag fattar inte vad det är som händer. Och ni frågar mig, hur får de att sova så länge? Ja, mörkläggningsgardiner är svaret. Jaylen ligger och sover fortfarande inne i sängen. Nu borde jag väl vara klar. Eller? Vi testar. Jordgubbar så kan jag använda. Så jag hatar att man är en sån här person som sagt som bryr sig för mycket om de andra har det bra. Alltså jag önskar bara, alltså John är otrolig, men John har en egenskap som är så här, alla får ju sköta om sig själva. Att så här, jag vet att jag har det bra, då hoppas jag att ni andra har det bra också, så har alla ett eget ansvar. Och det måste vara väldigt skönt att tänka så. För att det här är jättejobbigt. Att hålla på så här som jag gör, det är jättejobbigt. Och jag rekommenderar ingen att börja tänka så här. Och ni vet, när det var så där kallt igår så kände jag bara så här, gud, jag kan typ inte ens titta i Isaks blick. Jag kände liksom ångest för hans skull. Vet ni vad, det här blev skitfult faktiskt. Jordgubbarna sjunker ju. Jag behövde här kanske gjort det lite tjockare. Men det här blev ju inte bra. Ja, vi får snabba oss på terrassen och ge dem här nu för att snart sjunker jordgubbarna. Nej, det här blev ju inte alls bra, hörni. Fy fan vad fult. Jag borde ha lagt ner en avokado här i. Så det blev lite tjockare. Men man vågar ju inte lägga någon ingrediens som barnen kan säga. Fick mamma äcklig.
Och därför jag tog de här säkra ingredienserna som barn gillar. Tänkte jag. Lilla söta jag. Så. Ni vet när man försöker vara alalo eller mahalo. Nej, det gick åt helvete. Ja, då går vi upp med de här då. Hej John. Hallå sjusovan. Jag såg på kameran att du har vaknat. Oj, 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 oj älskling. Hej mitt hjärta. Stänger vi av den. Hej älskling. Hallå. Hej. Ja, det jag precis nämnde. Nu har det blivit värre kan jag säga. Det var nog ingen bra maträtt att ge. Av mig. Kan få pappa. Blåbärssås liksom i... Alltså Det är god mat men man får ju liksom ta konsekvenserna av den så att säga. Precis. Det är blåbär på hela det här bordet. Isak sitter där borta nu. För de blir tillsagd att äta där borta. Isak kom! Kom Isak, du får sitta Isak här. kom! Vi har underlägg här. Kom Det var älskling. faktiskt efterklara för att du inte hade tagit fram ett underlägg. Ja, det var väldigt... Men jag tänkte att John också bor här så han vet ju att vi brukar underlägg. lägg inte saker på. Du sa jag var helt Men jag bara så här, det du sa till det jag ger. Vi har väl aldrig ätit här uppe utan underlägg. Men det var Oj, inte oj, som oj. serverade maten. Exakt. Och Vänta, hoppar du också på mig Men nu? du ställde den ju på Vet du vad, förlåt att jag var den som var snäll och gick ner och gjorde mat till alla barn. framför Absolut. barn som ser blåbär och Detta kan var inte ett vänta. offer. Det var ju du som ställde maten här. Ja men, Sa, och John tog Kan få emot papper. den. Det gjorde han, jag mötte honom här vid grinden. Eller hur Johnnyborg? men sen visade du Ivy och då blev det blåbär. Ja, nej, men då vände jag genast och säger att det var Johns fel faktiskt. Ja, eller hur Ellen? Den som ställer den på bordet och serverar får ta ansvar för detta. Ja, det är Faktiskt. Klara. Kan få en, Vi har på kamera när du tog emot dem. Ja. Ja, det är det. Ja. Ester, du har torkat munnen och sånt va? Ja, toppen. Då kan ni leka på de ljusa textilerna. Jag är inte riktigt anpassad till barnalivet. Nej, jag är inte det. Fast det är ju ändå Elin. Barnalivet. Barnalivet. Ja, barnalivet. Skyll inte på mig vill jag bara säga, för jag pratar inte östgötska heller. På mig. På mig. Skyll inte på mig. Japp, då blir man ensam här med alla barnen. Isak ligger i soffan. Jalen sitter där. Aj, vi har tagit av oss alla kläder här nu plötsligt. Esther ligger i poolen. Och här sitter jag. Och John gick ner och gjorde frukost i sig själv. Elin gick på toa. Och här sitter jag ensam med alla barn. Varför blir det allt så här? När man tänker så här, nu är vi effektiva, jag går ner och gör frukost så vi kan sätta oss ner och dricka kaffe ihop, hörde ni alla vuxna. Då går alla vuxna. Ska vi sätta på den igen, Ivy? Ja, nu ska kläderna på här igen. Kom då, så sätter vi på dem. Ska du där? Vi kör inte på lillebror med hästen nu. Här. Oj, ja. Ja, god morgon, säger Ivy. God morgon. God morgon, Jalen. God morgon. Är det nu han får en puss eller? Åh. Ja, god morgon. Inte pilla honom i näsan, Ivy. Så. Ja, du har fastnat där, ja. Så. Ska du hoppa upp på den då? Ska du hoppa upp? Ja, vov, ja, en hund där. Titta vad snabbt Isak åker. Oj. Det är snabba blixten det där. Eller vad sa vi nu att han hette? Svarta blixten. Hej. Hej. Ja, god morgon Jalen. God morgon Jalen. Hej. God morgon Jalen. God morgon älskling. Ja. Vi kan också kalla den här hästen för Sixten. Sixten? Aha, är det det han heter? Ja. Eller blixten, ja. Oj, ja. Ja, så. Säger du akta? Det är väl dig han kanske ska akta sig för då. Så att du inte lägger sig på honom. Så ja. Torkar du av snoret på lillebror? Ja. Ja. Åh.
Vad mysigt. Eller hur? Mwah. Oj. Hur gick det? Det är skönt att man har någon som man kan torka av snoret på. Vi brukar ta min hand och så gör de så här. Kom här, hämta handen och gör snorar. Ja, hej. Nu håller han i ditt hår igen, Ivy. Du får vara försiktiga. Jalen, nu får du släppa Ivys hår. Så där gör man inte. Vänta. Jalen, vänta. Så, bra Jalen att du släppte. För så får man inte göra. Eller hur, Ivy? Nej, ajabaja. Ja, han får inte dra i Ivys hår. Nej. Alltså det är så jävla mysigt för att nu senaste dagarna har Ivy verkligen börjat gå och sjunga själv. Så vi brukar köra den här. Var är tummen, här är jag. Ni vet de här? Ja. Var är tummen, här är jag. Ja då, tack så mycket, bra då. Spring din väg. Kolla, Ester kan också den låten, Ivy. Och nu har hon börjat gå liksom och sjunga på den. Man hör liksom att det är exakt den. Och hon är väldigt duktig på det. Vad sa du, älskling? Nej men du har ju på Ivys byxor. Toka. Så då? Finns det något bättre än att umgås med barn? Då kommer man verkligen bara vara i nuet. Och man kan liksom skoja till varenda litet ögonblick. Men på tal om vi ska vara lite allvarligare. Så kan jag säga så här. Det har varit en period nu. Eller en period. Det har varit typ senaste 2 veckorna. Där jag typ så här har haft lite ångest typ. Och jag har fått lite ångest. Och så försöker man bena i vart ångesten kommer ifrån. Och så bara typ, jag tror att jag får ångest just nu av press typ. Och när vi såg den här dokumentären Smala kvinnor på SVT, den är ju så omtalad just nu. Jag tycker att den var väldigt bra, men jag fick väldigt klump i magen av den. Jag pratade både om det på Vad fan hände podden, men också, den har dock inte släppts än, men jag pratade om det i John som min podd också i alla fall. Alltså där kan ni höra mer om ni vill höra mina åsikter om allting. Men det jag ville säga i alla fall var att jag kommer på att jag lägger väldigt mycket av mitt värde i min prestation. Att jag typ inte är värd någonting om jag inte presterar. Och jag tror att det här ligger i så mycket i mina relationer också. Att så här, jag känner hela tiden att jag måste göra saker för att vara värd någonting. Och det låter så jävla sorgligt, men jag har typ kommit på mer och mer att det är typ så jag känner. Och då blir ju typ jobb en prestation hela tiden. Och om jag inte känner att det jobbet blev 100% så som jag hade tänkt i huvudet, så blir jag missnöjd med mig själv. Och så tycker jag liksom, då kan jag få lite ångest av det. Men det kan också vara typ om jag tycker att jag inte har gett Ivy världens bästa dag varje dag, så kan jag känna mig som en kass mamma typ. Och mitt värde, jag lägger väldigt mycket av mitt värde i prestationer. Just för att de pratar om att så här, man lägger mycket värde i sitt utseende. Och det är inte där jag lägger det. Utan jag lägger det i prestationer, och det är skitjobbigt. Och det har gett mig ångest bara. För jag har typ känt att jag inte har gett 100% på allt. Och vilket man inte kan. Herregud, jag har 2 barn. Jag har ett barn som bara är 4 månader. Jag har ett annat barn som snart är 2 år. Alltså jag har fullt upp liksom. Man hinner inte lägga all kraft och tid och energi på alla relationer som man önskar. Man hinner inte lägga all den tiden som man hade innan på ett jobb. Ja, jag vet inte. Det känns bara som att jag inte har varit tillräckligt bra. Eller så här, good enough typ. Och det har gett mig sån ångest typ. Ja, och det var typ skönt när jag väl kom på vart ångesten kom ifrån. För det är jobbigt, ni vet, när man har en ångest och får en klump i magen och känner typ att jag vet inte vad jag har en klump i magen för. Och så sitter jag här nu och bara så här, men nu vet jag typ att vart klumpen kommer ifrån. Så jag har ändå så här suttit ner och pratat med John, och han har försökt så här få mig att bara, men du ska inte känna så. Och kan du göra så här istället för att känna så? Och typ så här, vi har suttit och diskuterat det för att må bättre. Och det känns mycket bättre i alla fall för min ångest. Men det är skitjobbigt att ha de här ångestpåslagen. Men varför jag börjar prata om det här nu var bara för att när man är med barn, så typ för mig i alla fall, så släpper all den här ångesten. För att det går inget annat än att vara här i nuet och nuvarande med dem. Och de är tokiga och roliga bara. De tänker på roliga saker. Allting blir liksom väldigt mysigt bara. Så jag njuter verkligen. Men det här kan vi faktiskt prata mer om, tänker jag, vid ett annat tillfälle. Nu kommer Elin tillbaka från toan. Och John är väl snart tillbaka från äggen. Så nu ska vi umgås, jag och de vuxna. Okej, nu har vi legat där uppe lite. Och nu ska jag hänga ut lite tvätt. Och sen ska vi åka till Rachels och käka lunch. Jag sa innan så är det inte lika varmt nu. Nu är det liksom, ja men inte så varmt som jag har haft i alla fall.
Men det blåser ingenting än, i alla fall inte så mycket som igår. Alltså igår gick det inte att vara ute ens. Alltså parasollen har blåst omkull, solstolen har blåst omkull, alltså det var kaos. Så nu känns det lite bättre. Men nu har jag burit ut Ivys lilla kök här. Så barnen leker nu i tältet här ute. Och som sagt, nu ska vi åka till Rachels och äta en lunch. Och där kan de ju också bada i poolen. Alltså det är ingen pool egentligen man får bada i. Men de låter oss alltid bada där. För att vi är ju där hela tiden. Så de är såhär, yeah it's fine, it's fine. Och det är en uppvärmd pool. Och jag menar poolen, vårt område är inte uppvärmd. Den är typ 21 grader. Vilket jag tycker är iskallt. Men den poolen är typ så här 32 grader. Så det är lite skönare. Så jag tänker att vi ska bara klä på oss lite kläder. Och sen beger vi oss mot Rachels. Ivy överlycklig. Alltså hela den här bilturen så har hon ropat efter Espen, Isak. Nu är livet komplett. Ivy, nu är livet bra va? Ja. Okej, att gå till Rachels brukar vara en sån här ställe där man bara säger, åh vilken lugn oas. Kom inte hit när det är påsklov. Det känns som att jag har hoppat in i en simhall. Ni vet i en simhall när det är bara barn som skriker. Det är kaos överallt. Barn går åt det hållet, det hållet, det hållet, det hållet. Som en pingisboll. Man bara ding, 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 ding. Lyssna på allt ljud. Ja. Underbart. Alltså som sagt, den här simhallen som är här just nu, det här nöjesfältet som vi har hamnat på. Jag vill bara säga, som att det inte kunde bli värre. Nu har också Kilen, alltså jag hade ju honom i knät som ni vet. Och så kände jag att han bajsade, men jag bara, ja men jag tar det snart. När jag ställde mig upp. Alltså jag vet inte om ni ser. Men då har jag alltså gula fläckar längs hela klänningen för han satt i mitt knä. Och John har fått samma på sin, för han tog över honom efter. Och sen nu satt jag här vid poolkanten för att bada lite med Ivy, eller när Ivy badar. Min klänning är helt dyngsur nu. Så nu är liksom, klänningen är blöt och med bajs på. Men livet är toppen. Titta Ivy! Wow! Okej, nu är vi hemma och barnen har precis, vad har ni ätit? Köttbullar och makaroner. Var det gott? Var det gott? Var det gott? Ivy, var det gott? Ja. Jag älskar att hälften svarar. Men i alla fall, jag vill göra en grej på er. Framförallt på dig Isak. Isak är ju 4 år. 4 magiska år ni vet. Varför sjunger min son där borta? Han sitter och sjunger. Hur som helst, jag vill testa en grej Isak. Jag kommer ge dig lite ord. Och så vill jag att du ska förklara de orden. Kan du göra det? Oj, ketchup jag på stolen. Det vet jag inte om jag vill bara förklara. Vänta. Om jag säger godis. Nu ska du förklara vad det är. Godsaker. Ja. Och land brukar de se ut. Fiskform. Fiskform? Mhm. Och vad smakar de? Apelsin. Okej. Och så ber jag dig förklara pasta. Smakar sol. Smakar det stol? Eller sol? Jaha, att det är färg som solen. Om jag ska förklara Spanien. Vad säger du om jag säger Spanien? Varva. Något mer? Sola. Ja, sola. Vad mer? Supper och makaroner. John, vilket land är det jag pratar om nu? Man kan äta köttbullar och makaroner. Man kan sola och bada. Spanien. Ja, Spanien. Det är så jävla självklart va? Ja. Det är otroligt där. Inte Sverige. Alltså jag älskar att göra det här. Ester, om jag säger det här ordet till dig då? Om jag säger
sommarlov. Om någon frågar dig, vad är ett sommarlov? Ledig från skolan eller förskolan. Man kan bada. Man kan plocka snäckor. Ja. Okej, om jag säger... Sommarlov bara. Ja, det är bara ett sommarlov. Om jag säger flygplan då, hur skulle ni förklara det? Det är en sak som flyger på luften. Som flyger över molnen. Ja. Som man kan sitta i. Och det finns 2 piloter och massa knappar. Vi fick till och med titta på knapparna. Jaha, när ni flög hit? När vi går in i flygplanet. Okej. Hur skulle du förklara en bil? Det är en sak som kan köra. Och man kan sitta i och en människa kör bilen. Och den har däck. Hur skulle ni förklara påsken då? Vad gör man på påsk? Lite efter påskägg. Ja, det gör man. Påskharen kommer och lämnar påskäggen. Ja. Man är påskkärringar. Ja. De famlas kommer in i påskharen. Nej. Är det så? Var du påskkärring i år då, Isak? Hemma i Göteborg? Ingen påskhare, ska jag? Ja. Tror ni det kommer komma en påskhare hit till Spanien då? Nej, Tror du inte? kanske. Vad tror du, Isak? Ja. Men vet du? Nej. Det kommer en påskharen i alla länder. Gör det? Vi får se när det väl är dags då. Men tänk på att det går ut sig till påskharen då. För annars tar en påskharen bort alla påskägg. Gör han? Ja, Va? mega snabbt. Nej. Ja, som blixten. Oj. Tar han alla påskägg då? Ja. Och går hem och kör nya och sen äter upp allt godis. Va? Ja, som man har. Nej. Så man sen aldrig kan göra påskägg igen. Och det vore ju tråkigt. Vi får hoppas att det kommer en påskhare hit, Isak. Jag fast hoppas inte att han är elak. För, vet du, Nej, berätta. då kommer han föra all lill mat. Är det sant? Ja, vi får verkligen hoppas, Isak. Isak, vad vill du bli när du blir stor? Jag kan ju bada. Ja, det kan vi göra. Jag vill bada. Isak, vänta. Vad vill du bli när du blir stor? Jobbare. Jobbare? Ja, då kommer jag vet vad jag ska bygga. Ja. En lyftkran. Ja, en lyftkran. Men vad gör en jobbare då? Bygger. Ja, bygger. Men Du går och badar nu? Ja. Hej då mitt i samtalet. Finns det någonting bättre än att sitta som sagt och prata med barn? Jag tror fan inte det. Alltså jag tror fan inte det finns något mer underbart än det. Och den här, på tal om att prata med barn. Kolla på den här lilla pussmunnen. Hej, älskade vän. Hej, älskling. Du börjar bli så stor. Och du har fart på dig själv hela tiden här. Va? Hej, älskling. Hej, mitt hjärta. Vet ni vad? Med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Hoppas ni har uppskattat vloggen. Det kommer komma en till vlogg när det väl är dags för påskäggjakt. Om nu påskharen kommer. Men glöm inte att älska er, glöm inte att det är där för er. Och tack för att ni har kollat. Vi ses snart. Hej då.